Det här är veckans Farming Simulator 22 Aktuellt. Igår släppte Gain Software nya faktablad till 4 maskiner av de 40 plus som kommer att släppas tillsammans med spelmekanik, varumärken och den nya kartan Silveron Forest. Allt detta släpps den 15 november och fram till dess kommer Gain Software att varje fredag släppa nya faktablad inför den releasen. Låt oss titta på de 4 första. Här är de första, det är en Komatsu 911,5X3M från 2011. Det här är en skördare, den kostar 375 000 euro, 228 hästar, 370 liters dieseltank och kör i 20 km i timmen. Så vi har Manitou som är en forklift, kostar 58 000. 75 hästar, 85 liters tank, 20 km i timmen den också, väger 8,3 ton. Så det här är Volvo F16 Globetrotter, kostar 102 500 euro, har 470-500 hästar, manuell växellåda, 500 liters tank till 750 liter beroende på vilken modell man väljer. Kommer upp i 90 km i timmen och väger 8,6 ton. Sista bladet är en skotare, kostar 235 000 euro, har 180-236 hästar beroende på vilken modell man väljer. 220 liter tank, går 40 km i timmen, väger 18 ton. Det här var allt för idag och vi syns igen nästa vecka.